På plats i Göteborg har vi vår fotograf Henrik Jansson. Henrik, hur ser det ut på platsen där du befinner dig? Ja, just nu befinner jag mig i närheten av Vårvärdesgatan. Det ligger intill Höstvärdesgatan. Eller Vårvärdesgatan som ligger intill Höstvärdesgatan här i Göteborg. Och det är en väldigt stor polisavspärrning och polisen arbetar på plats med att säkra av källor. Och bakom mig får många bilister vända som ska in till Vårvärdesgatan och arbeta på grund av den här stora avspärrningen. Ja, avspärrningarna där du befinner dig, hur stora är de? Är det ett stort område som täcks nu eller hur ser det ut? Lite svårt för mig att avgöra här riktigt, men jag skulle väl säga en stor del av torget och en del av bostadsområdet här som ligger in kring torget är avspärrat. Så det är ett väldigt stort polisarbete som pågår just nu på morgonen här. Ja, Henrik, vi såg precis en polisbil rulla bakom dig, men hur många polisenheter tycks du dig ha sett där du befinner dig på platsen? Hur stort pådrag är det? Jag skulle uppskatta till 7-8 polisbilar och en polistekniker som står in till mig bara 50 meter bort som arbetar just nu. Och om du kan sätta ord på stämningen, hur skulle du beskriva att den är nu? Alltså, den är väldigt konstig. Liksom. Jag möter många som är på väg till jobbet som är väldigt oroliga och nyfikna på vad det är som har hänt. Jag tror polisen är själva väldigt tecken om vad det var det som har hänt och de försöker bara jobba på, men det är en konstig känsla just nu på morgonen. Skulle du, eller har du sett någon privatperson eller folk som har samlats omkring avspärrningarna eller har folk hållit sig därifrån eller hur ser det ut? Ja, det ligger en spårvagnsstation precis in till torget här som många tar till jobbet här. Bakom mig så är det väldigt många bilister och många trafikanter som stannar till och frågar om hur de ska ta sig runt, ta sig igenom och vad det är som har hänt. Och det är väldigt många frågor som just nu som många boende här som undrar över.